exakt. Exactly. I'm a fuck. Nej, oh my god. Shit på mess. I don't know. I don't know. Okay. Are kidding me? Du failar som min helvete där. Are kidding me? I like a boss. Oh, kolla. Are kidding me? One thirst. Are kidding me? Okej, okay, nu kör vi fucking. Förlåt för att jag pratar svenska, men jag är inte engelsman. Are kidding me? Det kanske jag märkt. Akta iPaden, tack. Filmar du fortfarande? Mm. Tack. Okej, nu ska jag klara det här. I don't stop. Vad heter du nu igen? Like gärna. Ja, like. Som in i helvete. Det här är face. Ola, varför måste du luta på mig hela tiden? Sorry. Du får inte säga break down! Det är bra om jag sjunger lite, för då vet man. Boom, bitch. Oj, jag får säga det. Shit. Oh my god. Oh my god. Are kidding me? Fucking me. Okej. Are kidding me? Oh my god. Alltså, vi kör med den här barnen här alltså. Perfekt alltså. Det här har jag klarat 7 gånger. I'm finished, nej. Oh. Nej, vi tar en annan bonde här, alltså. Blast på chessin. Alltså, jäkla bra, alltså. Förlåt att jag svär, men jag är alkoholist. Nej, det är inte. Nej, jag är ett barn. Bam, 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 vi bor i Afrika. Nej, vi bor i Malmö. Nej. Var bor vi då? I Lund. Ja. Lund i Skåne. Alla vet hur du är. Till och med bärdelsen. Efter det här ska vi göra parodi. Kanske. Ja, det ser inte. Jag snackar med de här två pirarna. Som brukar alltid dö på. Åh, jag klarade det! Höjde du skolan av? Står jag dig? Oj, inte uppe. Nej, inte uppe. Vad händer nu? Nej, oj, vänta. Sluta inte än. Sluta inte än.